Pelle? Har det varit jobbigt? Jag måste vara tack. Ja, Martin. Ja, tack. Hej. Oj. Välkommen hem. Tack så mycket. Tack. Hej Pelle. Hej. Välkommen hem. Vi kramas där. Oj, åker vart nu? Få ta den. Buffa ta. Det har gått så långt. Ska du ha den? Blommor och tack så mycket. Pelle! Grattis! Titta! Oj! Där då! Tröttnar du på sulken? Ja, men det är lite mer. Oj! Mina ben är spända. Hej! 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 Hej moj, hej moj! Jag hoppade i mormor lite, pappa trött. Åh, så. Hej Matta! Hur känns det här då? Ja, det är svårt att ta in och sätta ord på, men det är ett väldigt fint ögonblick här. Det har varit en fantastisk känslosam resa och det är känslosamt nu. Här. Men det är inte riktigt slut än va? Nej, jag ska väl gå till Korstäppan, men det här är på något sätt mål. Målgången historiskt och plinga skylten här och sen är man ju framme. Sen resten är ju liksom bara ärevarvet. Det känns ju lite konstigt att behöva summera resan när du precis kommit fram, men om du skulle göra det? Omtumlande, känslosamt. Väldigt många som har varit delaktiga och hjälpt till och vill dela med sig av sina historier och erfarenheter kring den här sjukdomen, cancer, som både drabbar både barn och vuxna. Den är hård och brutal. Det har varit en omtumlande resa. Jag är väldigt glad för att vara med om det i alla fall. Välkommen hem då. Tack.